Halloj, Thomas. Hej. Vad har du för något fint i korgen? En Tintin-raket. En Tintin-raket? Vad är det för speciellt med den här raketen? Ja, just den här Tintin-raketen är tankad med almibränsle. Det låter som något riktigt bra. Ja, för att få våra företag att lyfta än mer på Gotland så har vi fyllt upp den med olika utbildningar inom ekonomi, juridik, ledarskap och digitalisering. Wow, det var inte dåligt. Så, välkommen ombord. Tack ska du ha. Tack. Hej. Hej.